Statens utgifter för invandringen belastar inte fullt så hårt som man kanske skulle kunna tro. Men jag skulle ändå vilja säga att det är extremt viktigt att ha en fungerande migrationspolitik. Statens totala utgifter per år har ökat från år till år och kommer i år vara 891 miljarder kronor. Det kanske inte är så farligt om man tänker på att befolkningsmängden också går upp. Dock inte lika mycket. När det gäller pengar från 2003 till 2014 så handlar det om utfall, men 2015 handlar det om budget. När det gäller befolkning så är det SCB:s uppgift för december varje år utom 2015 som är uppgiften för juni. Eftersom befolkningen har ökat mindre än statens utgifter har statens kostnad per person gått upp med 10 000 kronor de senaste 10 åren. Här ser vi migrationskostnaderna. Fram till år 2008 var integration en del av migrationskostnaderna, men från 2009 och framåt så är migration en post och integration och jämställdhet en annan. Det innebär att migrationsposten summerat med integration och jämställdhet var 1,4% av statsbudgeten år 2008, men hela 3,9% av statsbudgeten år 2015. Men det som verkligen är anmärkningsvärt är hur mycket posterna för migration och integration och jämställdhet har ökat de senaste 2 åren. Delat på personer förändringarna mellan 2013 och 2014 mer än 20% och förändringen mellan 2014 och 2015 är knappt 30%. Till detta så får Arbetsförmedlingen, Komvux och kommunerna ta stora kostnader, så för att få en mer komplett bild måste man förmodligen titta även där. Med en fungerande migrationspolitik så har Sverige plats för betydligt fler människor än vad som finns här idag, eftersom personer som kommer in i systemet faktiskt bidrar till samhället. Så det bästa sättet att svika de som behöver våran hjälp, det är att inte vilja prata om de problem som vår usla migrationspolitik faktiskt har.